Välkomna tillbaka till kanalen. Jag sitter här och faktiskt gör någonting seriöst för en gångs skull. Det var ett tag sedan nu. Det här är någonting som kommer upp någon gång i framtiden. Det är ingenting vi ska prata om nu. Så att den stänger vi ner. Nej, ska inte sparas någonting där. Jag tänkte jag skulle visa lite på ett bibliotek som jag tog hem till HALion Sonic SE. Häromdagen landade jag upp en film som visade lofi piano till samma motor då. Men den här gången har jag tagit hem också det från Steinberg faktiskt, men det är inte Steinberg som har gjort det, utan det är, nu kommer jag inte ihåg var det stod. Vi ska gå in och titta här. Sonic Atoms. Och presetten eller biblioteket heter Novel Piano. Rich and Delicate Upright Piano. Och den har inte så många inställningar faktiskt. Men det, piano brukar inte ha så många inställningar. De har i stort sett tre pedaler ner till att trampa på. Här har vi då Release Noise. Karaktär. Och reverben. Det är väl vad man kan göra. Den första preseten låter så här. Jag tror vi ska köra igång en AUX-kanal också så vi kan lyssna, kan peta in den i filmen sen. Den rätt och slett samma som biblioteket. Så har vi scoring piano. Så vi stänger av den. Det gick inte naturligtvis. Så låter de tre olika presetsen. Jag måste säga att den här den lät faktiskt bäst utav alla tre, men sen kan man ju ställa in då, så att kan lägga på lite reverb på den här. För lite mycket reverb. Verkar inte som de där spakarna gör så mycket. Reverben gjorde mest påverkan. Novel Piano. Alltså finns på Steinbergs hemsida.
Och den är gratis och funkar till den här HALion Sonic SE då. Det här är ju, vad ska man säga, gratis versionen. Den finns ju en riktig version som klarar mycket mer, förstår jag. Så ladda hem den om ni vill. Det var vad jag hade tänkt att visa den här gången. Tack för att ni tittade. Nu ska jag fortsätta med mitt.